står med Anton Dahlström, debutant efter 6-0-förlusten mot BK Häcken här på Rambergsvallen. Känslan efter matchen och debuten här, Anton? Självklart väldigt bittert efter 6-0-förlust. Och samtidigt väldigt roligt att jag fick hoppa in och göra min debut här på Rambergsvallen. Men inte så, rätt så tungt att komma in när det står 4-0 till motståndarna. Vad fick du för direktiv av Peter när du skulle komma in? Nej, det var väl inga större direktiv, utan det var mer gå in och köra. Ville var väldigt trött. Hur var känslorna när du fick reda på att du skulle ta ditt första steg på en allsvensk arena? Ja, det var självklart lite glädje inombords. Väldigt kul. Men som sagt, tungt. Seger senast, förlust idag. Hur ska ni komma in på vinnarspåret igen och hur ska ni vinna mötet hemma mot Häcken här nu näst? Ja, det är bara att försöka se förbi denna matchen och tänka vidare på nästa. Så kör vi med samma inställning som mot Örebro, så tror jag att det kan vara en helt annan match på Strandvallen. Om vi tittar tillbaka, hur kände du på tempot? Du har ju spelat U21. Självklart stor skillnad, men jag spelade inte mer än 35 minuter, så jag orkade med det i alla fall. Och förhoppning av framtid här nu för din del? Ja, det är bara att hoppas att jag får vara med fler matcher i A-laget här och få spela lite. Så det är väl det jag hoppas på. Stor skillnad från division 2 som du spelade förra säsongen? Ja, absolut. Det är det. Man, temposkillnad och man får inte den tiden man vill ha. Och Ranegie kanske inte är den lättaste spelaren att möta? Nej, han är väl den hetaste forwarden i Allsvenskan för tillfället. Så nej, det är inte enkelt. Och hur ska ni få stopp på han? Ja, svårt att säga, men måste hålla ihop laget bättre. Hjälpas åt, hjälpa varandra. Det är tufft att ha han i backlinjen mot sig. Men ja, vi måste nog bara rannsaka oss själva här nu och försöka ta nya tag. Tack så mycket och lycka till här nu framöver. Tack.